Assalamu alaikum allihopa, varmt tillbaka till Martin i helt ny video. Eller ska jag göra så här? En kukaracha, en kukaracha. För idag ska jag fucking tacos, mannen. Jag ser bra ut, mina nyss klippt mig, snygg hoodie, snyggt ansikte, snygga tacos. Ja, så klockan är just nu 16.37 och nu ska jag Ica först och försöka ingredienser liksom. Let's roll out. Bälte först. Nu blir alla svingas över motorn här. Ooh, det är så jävla fucking. What you know about rolling down in deep when the rain goes down. Vill ni inte vara i mitt på vägen? Gärna jävla fittor. Där, kolla, kan man se härifrån? Tottenham. Nej, nu ska jag in på Ica. Honey, I'm home. Get close to me, but you gotta eat the booty like grocery. Här kommer ju åka upp i arslet någon här video. Alltså oddsen är liksom 2 av 10. Nej, det är lite. Det ser min kul. Det här kommer jag åka med. Det här är så fucking gott. Men det här är ju... Det är nästan som man bara vill göra så här. Lite smörish. Nötfärs, la Swedish. Ska vara svenskt. Jag hoppas svenskt nu först. Jag vet, det är jättekul att kolla på faktiskt. Before you come from the city now, Zuckerberg and Gates and Buffett, I'm a jerk and sucking suck. Nej, fan, jag måste göra fel. Nej, men jag tror att jag kan låta stå och putta här lite grann. Jag ska stå och få fan nu. Här och köttar på lite grann, men jag tror inte jag behöver säga så jävla mycket, vi har inte så mycket att säga riktigt. Då kör vi lite timelapse på det här. Men åh nej, jag spillde fucking kuk! Oh, nu kom det steamy beamy här. 15 minutes later. Alltså det försvinner inte riktigt. Vattnet är väl kvar. Här har vi tacosen. Oj, oh, jävlar! Vi skjuter gurka! Bara tacker. Oh, det är så jävla dåligt. Oh my god, tack. Mm-hmm. Hur mycket tror du jag kommer missa det här då? Jag kör allt en gång bara. Tadej! Den här är fan farlig kan jag säga. Den här är farlig, för den här brukar sprätta som helt helvete. Så nu måste jag verkligen... Inte den där delen. Den där är fine. Men sen ska du dra av den av hela den här om du vill göra det. Man kan ju bara ha den så här, men jag brukar vilja... Åh, oh, det går bra hittills. Vänta. Det här var lite anti-klimax. Fan, nu är det bara hello! Fan vad nice, let's fucking go! Ah. Tack så fan för att jag kollade på denna video. Nu ska jag krubba så jävla hårt. Och om ni gillat den så gilla gärna videon. Och som jag sa tidigare, mitt mål är faktiskt 300 subs vid slutet av 2021. Så om du känner dig så vänlig så skulle du kunna trycka på den röda knappen. Den blir grå. Det vore otroligt fält.